Väl öppnar filen som heter vindkraftverk.blend så kommer ni fram till någonting så liknande det här. Det här är tidslinjen. Så kan man, ja. Och det här är vyn sett ur kamera, så att om man trycker 0, 0 så kommer man till vyn. Och den kameran, om jag öppnar det här så ser jag alla kameror. Om jag trycker på den gröna knappen här så är det den kameran som kommer ses genom den vyn. Så när man går in på erat här så trycker jag den. Så kommer ni se den kameran. Så det är så man skiftar vyer. Man väljer den som ska ses. Och det här är olika sätt att se den här scenen. Här kan man se bara som en tråd. Det här ser man bara enkla material. Här material med textur och det här är en rendering. Det tar lite tid. Ja, så ut så här. Så det här är de förbestämda vyerna som finns här. Från spjut på. Så. Så att som sagt, man trycker 0 så här. Så ser man genom kameran.